Ja, så vi ska beräkna 10 minus 3 och då är frågan, hur gör man det? Känner ni till hur man gör det? Ingen som känner till. Det finns kanske här man kan ställa, det finns någon sån här metod man kan ställa ut det på något sätt här, så kan man. Men det enklaste man kan vi ställer ut det. Det är så krångligt. Det enklaste sättet är man gör att man använder definitionen vad det här betyder. Det här 10, det är ju en representation för en mängd som har 10 stycken element. Så vi räknar upp 10 stycken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så detta är 10 stycken. Ritar man en cirkel runt det. Det är en mängd av 10 element. Sen ska vi ta bort 3 stycken. Det är 3, va? 1, 2, 3. Ja, det är 3 stycken. Då tittar man efter hur många som är kvar. Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så då betyder det att 10 minus 3 blir 7. En fråga på det? En kommentar?